Då var vi framme vid ärende 32 och det är anmälan av ny revisionsrapport, produktionsplanering, Region Östergötland. Och förslaget är att skicka revisionsrapporten till regionstyrelsen för behandling. Och jag lämnar ordet fritt. Ingen har begärt ordet och då föreligger det bara ett förslag till beslut. Är regionfullmäktige redo att gå till beslut? Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget?